från det. Klockan passerar fem, så öppnar vi med fest. Vi börjar med upplopp. Visst, det får jag bara få. Mehmet Çakser. Ja. Christer Erlandsson. Ja. Pia Lublin. Förhinder. Roja Isaksson. Ja. Kent Rene Johansson har förhinder. Raymond Svensson. Ja. Kristoffer Eriksson. Han kommer när som helst. Mikael Fridebäck. Ja. Och Katarina Anderskans har anmält förhinder. Gunilla Fredlund. Ja. Jerry Andersson. Ja. Madeleine Palmgren. Ja. Birgitta Ahlgren. Ja. John Lind. Marietta de Porbell-Lundin. Förhinder. Ylva Thomasson. Ja. Mary Bell. Ja. Och Yvonne Lindholm har anmält förhinder. Då ska vi se, för Pia Lublin så går då Ylva Thomasson in. Och för Kent Rene Johansson går Gunilla Fredlund in. Och för Kristoffer Eriksson går Mary Bell in. Då är vi fulltagliga. Då är vi på val av justerare. Föreslår vi Micke. Okej, okay. Yes, ja, det går bra. Då blir det på tisdag den 2 maj. Är det okej? Okay? Ja. 16.00 där, är det någon viss tid? Ingen tid. Underbar, så kan vi. Fortkännande av dagordningen, lämna ordet fri. Så om det finns inget annat förslag så fortkänner vi efter det förslaget som ligger. Ja. Då är vi på punkten presentation av nya medborgarförslag. Här har vi hört att vi har två medborgarförslagställare här. En är Bent och Kjell. Så Bent vill jag ta den första där jag sa. Du är jättevälkommen att sitta här. Du. Ser du alla bra? Jag ser alla. Nej, du gör det då. Alltså, du sitter här. Alltså, jag gör det. Ja, då jag tänkte tala om cykelställ utanför Torvalla idrottshall. Och bakgrunden är att för drygt ett år sedan så parkerade jag där, gick in på gymmet där och in och simma och sen kommer ut på cykeln borta. Och jag fick ju gå hem och sådär. Så nu åkte jag till polisstation då och polisanmälde. Och de tog upp anmälan och sen så kom de på att någon hade väl fått in en hittat en cykel någonstans på ute. Så den fanns i garaget, polisgaraget. Jag fick den tillbaka samma två timmar senare bara. Men det var någon polis som hade sett en kille som gick och konkade på en cykel. Eftersom jag hade kört in den alltså i cykelstället och sen ett vajerlås. Och någon hade knippat av det här vajerlåset men inte fått upp då. Det låset bak så att han kunde inte cykla på det utan han fick som bära på honom. Och då det var en polis som såg honom och då var det en känd person här i området. Ja, i området, känd av polisen. Så att därför så tänkte jag att, och försäkringsbolaget dessutom, de vill att man låser fast cykeln med riktigt bygellås i ramen. Mm. Så att för att försäkringen ska gälla. Så att vad som jag gör nu då, så för att liksom jag kan inte låsa fast den i själva det där cykelstället som finns idag. Jag får sätta den lite bredvid. Det är liksom själva ramen runt cykelstället. Då kan jag backa in cykeln där och sätta fast den med ett bygellås i min cykelram. Och det är lite bökigt. Så den andra som har en liten rolig idé då, att de först kan låsa fast den i ramen. Då ställer de tvärs över så de tar upp tre platser för att kunna då och ta fast den med bygelås. Så att därför så det är ju typ de här som finns i Handens Frihandels sjukhus. De tycker att det var jättebra med att de går upp liksom så här och sen liksom man kan sätta faktiskt på båda sidor av den. Så att och sen för att jag själv jag är ju där ungefär tre gånger i veckan och jag går på gymmet och simmar. Så att året om, så att det ser ut på vintern. Så att jag skulle gärna vilja att
Det finns alltså två cykelställ egentligen. Det finns dels en mot husväggen och så finns det ett visir om. Alltså, båda två tycker jag, för det är väldigt många cyklar som står i det andra cykelstället också. Ja, det har sagt. Christer, varsågod. Någon fråga till? Jag tycker det var en mycket intressant förslag. Bara för att modern tid så har man inte samma cykelställ som jag utanför Tovalla. Det andra delen som man borde komplettera det här med som förvaltning kommer att titta på, det är väl att det bör vara ett tak över också där cyklarna står. Ja, gärna det. Det skulle vara bra också. Och sen att de som plogar på vintern inte lägger upp snö framför som de ofta gör. Och det har hänt även i Handels centrum jag varit där uppe vid polisstationen den ingången där. Och det står en sån här hög vall i vintras. Så det är också bra att ploga fram. Ingen mer av det. Då tackar vi Bell. Okej. Här till en bra förslag. Ja, tack så mycket. Tack. Då är det nästa förslagsställaren är Kjell. Varsågod Kjell. Du får ju berätta vad du heter. Vill du också sitta bredvid mig här? Ja, det kan jag göra. Jag kommer dela ut en liten lapp där. Det är förnissan så jag visste inte riktigt hur många jag skulle hålla här för. Får vi prova se lite. Vill du att jag skuttar runt medan du pratar, eller? Skuttar runt för det samma som... Det är lite bakgrund. Som en spontandans. Ni är så många. Det är visst jo, jag tänkte bara helt enkelt kort och presentera att jag skulle vilja att vi byggde ett badhus i Tungelsta. Och jag ska inte bli alls så långrande, utan det är så oerhört många fördelar med att ha ett badhus och en sån anledning. Är det någon som varit i Gustavsberg och badat på en modern anläggning? Bra. Då vet du, jag finns det en här vad jag tänker på. Nej men alltså det är ju bad med motionssim. Det kan vara topptorn för hoppträning. Det kan vara spaanläggning och bad, bastu, ångbastu och allt sånt där. Och naturligtvis med café. Och även konferens, utbildningar och så vidare i anslutning till det. Några fördelar är att det är bra för i stort sett alla åldrar, ung som gammal. Du kan vara liksom, även om yngre tonåring så går det ju för sådana som kan vara svårt att hitta aktiviteter innan de liksom kommit ut och blivit gamla. Och handikappade rörelsehindrade, det kan vara mot psykisk ohälsa, rehabträning, gravid mammaträning. Ja, frågan så att vänta, när ni är klar så kan vi ta en fråga. Ja, men bara för tydligen just den grejen. Varsågod. Du skiljer på handikapp och rörelsehinder, eller? Förlåt. Vad menar du? Jag bara undrar vad du menar. Den här som jag skrivit här, jag är inte alls så duktig på termer och så vidare. Utan det är bara en väldigt grov generalisering. Bara få fram något lite snabbt. Jag fick den här... möjligheten att vara här, så att vänta. Men självklart så, absolut. Vad vet du i kritik, jag ville bara fråga. Nej. Jag var... Du nämnde båda. Ja. Så absolut. Och det är det som är meningen, att det passar så bra. Och det är liksom, ju mer man tänker på det så är det bara fördelar helt enkelt. På något sätt saknas ju helt enkelt. Det saknas i pall överhuvudtaget. Ja, något som är och särskilt så här. Jag är ju... Vi har bara gjort en kortfattad lite bilder på den här lilla folden jag skrivit. Har du frågor till Kjell? Christer, varsågod. Nej, men kan man bara säga som så att det var en intressant inspel eftersom vi håller på att diskutera simhallar. Så vi tar det här med oss och får förvaltningen titta närmare. Ja, men precis. Och titta gärna på de anläggningar som finns då, som Gustavs. Det finns säkert flera. Jag vet inte om Husby har liknande anläggning, det har inte varit själv, men just att det är en sån multianläggning med så pass mycket så man kan dra mycket fördelar av det. Järfälla.
Ja, vi var lite inte. Så, ja. Inte byggd än, men den har vi fått bygga. Tack så mycket. Ja. Det var ju väldigt bra förslag. Ja. Titta på den. Så om det är ingen fråga, tackar vi Kjell. Tack så mycket. Så har vi ingen med förslagsställare här. Vi har flera med våra förslag. Så, då har ni hört det. Då godkänner vi enligt förslaget. Det är punkten. Beredning alltså. Innan vi går till nästa punkt så det finns en person, en justering av person. Precis. Kristoffer Eriksson trädde in på sammanträdet och då Mary Bell trädde ifrån som tjänstgörande ersättare för Kristoffer. Men det vi missade på förra var en till ersättare behövde ju ta sig in så egentligen. Eller Sverigedemokraterna. Precis, Sverigedemokraterna är ju inte på plats och då får Mary Bell gå in som ersättare på den posten. Grattis. Det är ordinarie. Tack. Efter det då går vi vidare till nästa punkt. Information från förvaltningen. Så lämnar jag ordet till förvaltningen. Varsågod Maria. Mm. Tackar. Jag tänkte börja med att berätta om ett arbete som vi håller på med. Som handlar om de pengar som vi har fått i investeringsbudgeten som motsvarar 500 000 för nya spontanytor under 2017. Och då, förra året så minns ni att vi anlade ett gym i Hanveden och ett nere på här i Rudan. Och då tycker vi att det vore lämpligt att förstärka utbudet i de norra delarna och tänker oss då Vändelsmansgropen. Och i Vändelsmansgropen så finns det ett flöde, redan idag ett stort flöde av människor i olika åldrar. Exempelvis så genomförs både bootcamps och aerobics redan där, som det är nu innan vi har gjort något. Det finns en skateanläggning och en tennisbana och en fotbollsplan. Och det vi tänker oss det att förstärka med är en motorikbana för barn. En hinderbana som vänder sig till en liten äldre målgrupp, tonåringar och vuxna. Och också komplettera med några utegymsredskap som är tillgänglighetsanpassade. Så att alla människor kan använda det här. Och också förstärka med nya basketkorgar, några utomhuspingisbord. Förbättra belysningen. Och det här är då på den yta som vi på Kultur och fritid äger som ligger i anslutning till skateanläggningen som är där idag. Så det är så har vi planerat att göra för de 500 000 som i år har fått för spontanytor. Så jag ville bara berätta det för jag tyckte det var roligt. Så har du fått på snedsättning? Ja, vi är utomhusgymme, precis. Mm. Några frågor på det? Jättebra förslag. Det är verkligen. Christer, varsågod. Det är kul att höra något annat än det skit man hör på Facebook eller läser på Facebook. Och det är roligt att vi kan vara överens och dra framåt skutan åt samma håll. Bra. Då går vi vidare till nästa. Mm. Då i samband med nu att fotbollssäsongen har dragit igång så vet ni att vi har också fått investeringspengar för att bygga en läktare på Torvalla. Och ni vet också att vi har pratat om flera gånger här att det är långt upphandlingskö. Och det har ju då fört med sig att den här läktaren är inte på plats nu när fotbollssäsongen börjar. Och då fanns det ett önskemål om att vi skulle ta reda på om det gick att placera en tillfällig läktare på Torvall. Och då är det svaret som vi har fått av den leverantör som var aktuell att jag vet inte hur väl förtrogna ni är med området, men det är som en slänt där ner till fotbollsplanen. Och den här typen av läktare som man tillfälligt sätter på plats är ju inte riktigt så robusta som en läktare som man bygger på plats. Och det gör att de såg det inte som möjligt att kunna uppföra den här tillfälliga läktaren. För det skulle helt enkelt kräva massa markarbete och det var ju inte aktuellt just när situationen var som det var. Så jag ville bara rapportera det att den tillfälliga läktaren är inte möjlig att bygga där innan den permanenta kommer på plats. Men den riktiga är ju väl på gång, alltså det är på upphandling. Ja just det, upphandlingen, det har ju gått ut då, men, och då är det ju placeringen som man måste bestämma sig för vad den ska vara. Mm.
Följdfråga bara. Den har gått ut på upphandlingen eller ligger den hos upphandlingsenheten? Den ligger hos upphandlingsenheten och gick ut. Alltså upphandlingstiden löpte ut. Ah, det, ja. Så den har ändå kommit ut. Upphandlingsenheten ja. Men, har ju... Det är inte kö där någonting eller? Nej, den kan ha vi passerat och den har legat ute för att anbud ska komma in. Och den tiden har passerat. Nu har vi förlängt det 2 veckor eftersom det nu under tidens gång har dykt upp att man kanske vill ändra placering. Okej, okay. Yes. Mm. Sen så har utbildningsförvaltningen, eller snarare då grund- och förskolenämnden, fattat ett beslut om ett upp... Eller grund- och förskolenämnden har fattat ett beslut om att ge förvaltningen, deras förvaltning är uppdrag att tillsammans med oss se hur man kan frigöra fler simtider i Torvalla simhall då förstås, för att göra det möjligt för fler barn att lära sig simma. Och det här är då, det ligger som ett meddelande i våra handlingar, men det är då ett uppdrag som vi tillsammans med utbildningsförvaltningen arbetar med för att försöka förstärka för barn att lära sig simma. Kunskapsfråga. Jag känner mig fortfarande lite ny på jobbet. Men jag läste i tidningen att man hade löst det här med simtiderna. Man hade utökat det. Både du Mehmet och Maria var ute i tidningen och sa att det här var... När Maria Fägerstedt från skolan, jag ska vara tydlig. Då hade man ju löst det här om jag läste rätt. Eller har jag missförstått någonting? Det kan vara i det fallet att man inom utbildningsförvaltningen så har nog vänster hand inte vet riktigt vad höger hand har gjort. Och det är det att gymnasiet har haft tider som man inte har utnyttjat. Och grund- och förskolan har haft behov av mer tider. Men man har alltså inte kommunicerat med varandra. Och antagligen har Maria Fägersten pekat på att man har hittat en del av lösningen nu så att det här kommer att fungera. Det är vad jag tror utifrån att det här problemet finns när det gäller nyttjande av de bokade tiderna i Torvalla. Okej, bra. Ingen mer. Jo, men slutsatsen då, bara för att lyssna, det var alltså att politiken går ut med ett ärende, klappar sig för bröstet fast man vet inte vad man har gjort och man har inte löst, utan nu kommer lösningen. Så att den ena sosen vet inte vad den andra sosen gör och den tredje miljöpartisten går ut och försöker ta cred för det. Det är ungefär så vi kan dra slutsatsen. Eller? Och nu kommer ärendet. För då jobbar vi fel ände, vill jag bara säga. Ja, men där har de på... Nej, det är inte så mycket, Fridebäck. Du vet ju tidigare under förra mandatperioden satt ju du ordförande här i kultur och fritid. Och vi har lika mycket bassänger och möjligheter att nyttja tiden och det är 24 timmar på ett dygn och så vidare. Det vet du lika väl som jag. I det fallet försöker vi se till att synkronisera så man får ut det mesta möjliga. Eftersom vi har en låg synkronhet här i Haninge kommun, tyvärr. Och det är det vi försöker råda bot på och gör på bästa möjliga sätt. Och vi är väldigt tacksamma för synpunkter och bidrag ifrån oppositionens sida så att vi tillsammans kan lösa det på ett bra sätt. Ja, jag ska inte förlänga den här. Jag menar inte att vara oförskämd, men jag tänker bara på de här tiderna när det är mycket så här fake news och man säger det, så känns det så fel att gå ut med i tidningen och säga att det här har vi löst, nu har vi löst simtiderna. Och sen så, när man har gjort det, då lägger man uppdraget, för då är det inte löst. Och det är lite det som bygger på de här politikerförakten. Det kanske kan vara dumt att göra det fortsättningsvis. Det var bara så här tips. Jag menar, ja, visst har jag varit ordförande, men du såg ju heller aldrig mig i tidningen och lovade mer simtider. Innan vi hade löst det, för vi löste det ju inte under vår tid. Ska jag då fortsätta? Då ska vi se. Information från förvaltningen. Då var jag alltså på simtiden. Och det vi kommer göra är då att tillsammans med utbildningsförvaltningen ta fram olika lösningsförslag. Och precis som ni har diskuterat kring här så är ju ett förslag att använda de tider som är lite outnyttjade. Och det jobbar vi ju redan med. Och man har ju på utbildningsförvaltningen tagit fram en strategi som vi också kan
vara behjälpliga med att kanske förbättra eller spetsa till eller hur vi ska uttrycka det. Men vi kommer i alla fall från Kultur och fritid återkomma till nämnden när vi väl har arbetat ihop oss med ett förslag från de olika förvaltningarna. Kristoff. När vi diskuterade nolltaxa en gång i tiden. Simhallen är väl stängd på sommaren? Har man inte möjlighet att öppna upp en mer bara som ett medskick i sommaren? Absolut. Nu är jag inte helt säker på att man vill bedriva idrottsundervisning då. Men däremot så kan man ju bedriva simskolan. Precis. Det här handlar ju om idrotts- och skolans ansvar att utbilda eleverna i simning. Och det tror jag inte de vill göra på sommaren. Men att ha simskola är ju helt möjligt förstås. Precis. Sen har vi en punkt som heter aktuella frågor. Och då så är en aktuell fråga är paviljongen i Wendelsmarmsgruppen. Och där vi på förra nämnden, efter diskussionerna som fördes förra nämnden, så fick jag uppdrag att sammankalla föreningen, Wendels IK som är den berörda föreningen, och presidiet. Och vi träffade föreningen här för några dagar sedan och resonerade då om frågan, och föreningen uttryckte ett tydligt önskemål om att paviljongerna ska byggas i enlighet med det som ni tidigare har beslutat. På fredag så kommer det ske en insats, som man kan kalla det, i Haninge centrum, som är ett arbete, en trygghetsinsats. Haninge centrum, Haninge kommun, polisen och Svenska kyrkan Österhaninge samverkar för att bidra till en tryggare miljö i Haninge centrum. Och det gör vi under våren. Och just på fredag så kommer de olika verksamheterna tillsammans stå i centrum och berätta om sina respektive verksamheter för att locka ungdomar till exempel då, eller ungdomar att istället för att hänga i centrum kanske besöka någon av våra fritidsgårdar eller berätta om det föreningsliv som finns. Och det är då vårt kultur- och fritidsbidrag. Socialförvaltningen är där för att berätta om vilka verksamheter och vilka stöd det finns för barn, ungdomar och vuxna och föräldrar. Och det här är då en insats som kommer ske på fredag. Så vi är väldigt glada över att vi deltar i liksom, deltar i den trygghetsinsatsen. Och sen en annan... Har du några klockslag på det? Ja, det har jag. Det är klockan 15.30 till 21. Och sen så kan jag berätta om det som vi arrangerar varje år i Stockholm, men varannat år i söderortskommunerna, så är det min fritidsmässa. Det är ju då en mässa för barn med barn och ungdomar med funktionsnedsättning som syftar till att man helt enkelt ska få möjlighet att prova på olika aktiviteter, och så är det artister där uppträder, men själva huvudsyftet är ju att besökarna ska ges möjlighet att kanske hitta något som man skulle tycka var roligt att ägna sig åt i framtiden och på så vis marknadsföra de föreningar som finns. Och det här sker då, vi är ju ett antal kommuner som samarbetar i söderort och ett antal i norrort, och det sker då årligen, men i söderort för ett annat år och i norrort för ett annat år. Och det här är då den 11 maj klockan 9 till 8:30 i Tumba den här gången. Så har ni vägarna förbi Tumba, det här är ett oerhört roligt, inspirerande arrangemang att vara med på. Så det vill jag berätta att vi ska göra. Och sen har jag avslutningsvis fått en fråga om hur man bokar Kulturhusets lokaler. Och då så kan ju det vara lite otydligt kanske. Ni vet, idrottslokaler bokar man ju via vår fritidsbokning som sitter i Brandbergen. Kulturhuset bokar man direkt i kultur. Man vänder sig till Kulturhuset och mejlar där en person som heter Lars Forslund eller ringer till honom. Allt det här står naturligtvis på hemsidan. Ja, och på hemsidan under uppleva och göra så står det också beskrivet vilka taxor som gäller för de olika rummen och hur man går tillväga. Men man mejlar eller ringer till Lasse Forslund som man är. En fråga bara. Hur var det? Raimund var först. Vad sa du? För ett antal år sedan med ett annat styre så fattade vi ett beslut med anledning av Kulturhuset att
vi diskuterade då, det fanns ju behovet av eller lokaler för mindre typer av sammankomster, styrelsemöten eller studiecirklar. Och då var vi, pekade vi på nyttjandegraden av de så kallade studierummen som ligger ovanför trappan. Och konstaterade då i bred enighet i nämnden och gav förvaltningen ett uppdrag att titta på hur kan vi öka möjligheterna för föreningslivet att hyra också de lokalerna. I annat fall så finns det ju bara i praktiken den stora lokalen som är i storhet eller klyva på två eller också röda rummet. Och jag vill bara påminna om det uppdraget. Ja, Gunilla. En fråga också, hur långt i förväg kan man boka lokalerna? Det var en knepig fråga. Långt i förväg kan man ju boka naturligtvis, men exakt hur många dagar vet jag inte. Hur många dagar som helst föreställer jag mig. Alltså på dinosauriernas tid, alltså inte alls för långt tillbaka, så var principen att för några år sedan, då var principen att först programlade kultur- och fritidsförvaltningen sina arrangemang och arrangemang tillsammans med externa partner och sen ställdes det till föreningslivets förfogande. Och det är ju problematiskt då därför att programläggningen sker ju ganska sent så att säga. Det är ju inte klart i höst vad jag vet nu. Så att om det är någon förening som vill hyra stora lokalen eller kafeterian, förlåt jag missade det i uppräkningen nyss. Så är jag inte riktigt säker på att det går att göra nu faktiskt. Men det är väl viktigt att frågan klarläggs, för det är ju viktigt att det står i regelverket. Jag tror nämligen att vi själva måste så att säga, bli tidigare med vår egen planering av kulturhusets användning innan vi släpper lokalerna fria. Eller också är det ju först till kvarn för först mala, och som föreningsvän så tycker jag att det vore ett bra sätt för kommunen att tävla med förenings- och kulturlivet om nyttjande av lokaler. Jag ska kolla det och inte ge min, men jag tror faktiskt att det är först kvar. Ja, jag ska kolla det och mejla ut det till nämnden. Mm. Ja, var det ingen mer fråga? Var du klar? Jag är klar. Ja. Hade du någon fråga om kulturhuset? Nej. Nej. Då är vi klara om det inte finns mer frågor. Är vi redo att gå till beslut? Mm. Ja. Det nämns ställning att beslut är enligt arbetsutskottets förslag. Ja. Beslut var visst så. Nu tänker vi ta en kvart, eller? En kvart auktionering för fika. Som vi brukar göra, det är att vi inte har lite normal luktid. Så, då är det dags att återuppta mötet. Tänkte innan vi går vidare till nästa punkt så har jag upptäckt att vi har ju oformat något fel som jag upptäckte just nu. Varsågod, kan du ta. Ja, vid uppropet så blev det fel. Vi kallade in en ersättare för lite innan vi justerade närvaron när Kristoffer kom efter paragraf 40. Så det betyder att paragraf 38, 39 och 40 var nämnden inte fulltalig. Så förslaget är därför att vi tar om de tre punkterna så att det blir korrekt att vi är en fulltalig nämnd. Och då betyder det att precis som efter vi justerade vid paragraf 40 så är det Gunilla Fredlund som går in för Kent-Benen Johansson, Ylva Thomasson för Pia Lublin och Mary Well för Katarina Alderskans. Och då är det att ni har tjänstgjort som ersättare för hela sammanträdet. Ja. Är vi klara med den oklarheten? Så då går vi vidare till nästa punkt är... Du måste ja, vi ska ta om dem där. Då tar vi om dem som det. Var det från 40 var det väl? Från 38. Val av justerare. Så vi går tillbaka till den. Ja. Det är mycket som det var. Ja, godkänner vi för det. Godkännande av dagordningen. Ja. Det var det. Presentation av nya medborgarförslag. Ja. Ja. Sen var det från 41 var det rätten. Då har vi på protokollet. Då går vi tillbaka till vanliga ordningen, det vill säga punkt 42. Budgetuppföljning i mars. Lämna ordet till Linda. Yes. Ja, då har jag några bilder här. Och ni får ställa frågor när ni vill. Men för min del så kan vi gå till tabell 1B. Jag ser det.
Vilken idé var det där? Nej, nästan. Den som visar sammanlagt utfall per område. I mars så har det skett en ramjustering på 40 000 kronor. Det är en ramhöjning som kommunfullmäktige har beslutat om. Det avser införandet av heltid för alla som så önskar. Och den är då med i helårsramen och den är placerad på raden här för NEM och förvaltningsledning. Den första raden. Det betyder att den aktuella helårsramen per 31 mars är 190,4 miljoner kronor. Och det är ingen förändring jämfört med tidigare. Den här avposteringen var ju ganska liten så att i miljontal länder som har så blir ingen skillnad. Som ni ser i den här tabellen så är avvikelsen för hela nämnden positiv med 1,6 miljoner. Bland annat så är det utveckling och stöd som har en positiv avvikelse och där är en anledning fastighetsunderhåll som inte riktigt matchar tid med, alltså underhållet i verkligheten matchar inte tid med den debiterade underhållet. Och den positiva effekten just nu är ungefär 0,5 miljoner. Nu kan vi ta nästa bild. Område norr, där så har vi en väldigt liten avvikelse totalt, men det är ganska stora avvikelser inbördes i området. Livskvalitet och folkhälsa har ju en positiv avvikelse på 0,3 miljoner. Det är ett område där kostnader dyker upp stötvis, förutom löner och lokalhyror, och sen så finns det även vakanser. Kostnadsstället för föreningsbidrag, som är röd där i listan, de har betalt ut lokalt aktivitetsstöd för en hel termin. Och här är ju budgeten periodiserad i jämna tolftedelar. Då blir det ju en negativ avvikelse just nu. Kulturskolan ligger inom information och kunskap. De har däremot inte betalt ut sina terminsvisa avgifter till externa utförare. Och även här så är budgeten periodiserad i tolftedelar. Och betalningen sker med efterskott till de här externa utförarna. Så inget av det här påverkar ju helårsprognosen av de här avvikelserna. Kan vi ta nästa bild? Här har vi området central. Och här tänkte jag bara nämna att i höstas, sent i höstas, slutet på förra året, så skrev jag i rapporten om att det var förseningar på bibliotekstjänst. Förseningar och leveranser. Och nu så har kommunen erhållit ett vite från bibliotekstjänst på 50 000 kronor. Och då är det fördelat på alla bibliotek. Och 32 000 har gått till just Andes bibliotek inom området central. Därför jag svarat på den här bilden. Men även biblioteket i norr och de två i syd har tagit del av det här litet. Om det inte är några frågor där så kan vi hoppa fram till helårsprognosen. Där har vi den. Och då är den förändrad efter den här månadsuppföljningen till ett överskott på 1 miljon som motsvarar månadens, eller nämndens reserv. I område norr så är det fortfarande en vakant chefstjänst för livskvalitet och folkhälsa som har ju en positiv prognos förra månaden. Den är fortfarande kvar, den vakansen. Men de medlen ska man använda för, till en tillfällig förstärkning på fritidsbokningen istället. Så därför så är prognosen noll. Kan vi gå till nästa? Jag går till riskerkännare. Den här tabellen rapporteras också till kommunstyrelsen varje månad. Och det finns ju risker som kan ha en positiv effekt på resultatet eller en negativ effekt. Och här ska ju båda typerna av risker tas upp. Och det är en avvägning mellan vad som är en risk och vad som ska vara med i prognosen. Och den är ju, det finns ju inga jätte... det finns ju ingen facit om man säger så. Det är ju bedömning. Den här månaden då så är de här tre posterna tagna.
Det finns ju en driftbudget för kapitalkostnader på avskrivningar och internkostnader. När investeringsprojekt inte blir klara i den tiden som man tror att de ska bli klara och som man har budgeterat kapitalkostnader för, då så blir det ju inga kapitalkostnader då, när man tror att de ska uppstå. Och när det där blir försenat så finns det ju medel som man har avsatt för avskrivningar som inte behöver utnyttjas. Så det är ju en positiv risk då på nämndens resultat. Sen så har vi hyresintäkter för idrottsanläggningar. Där är det en del fotbollsklubbar som har börjat sin träning utomhus. Och då så är... Tidigare än vanligt. Ja, tidigare än vanligt och utanför huvudsäsong. För fotbollens huvudsäsong börjar 1 april. Och nolltaxa gäller under huvudsäsong. Och sen den sista posten är då en post som innebär en negativ risk, och det är ökad energiförbrukning och ökade kostnader för energiförbrukning på Tovalla IP, som också har identifierats som en risk av området central. Får jag lägga till en sak bara? Mm. Jag tänker på de där hyresintäkterna för idrottsanläggningar, så ingår ju antagligen den ökade hyresintäkten av friskolornas taxor som vi har haft ett beslut om här. Hela den summan kan ju inte vara fotbolls, utan det är ju också friskolans taxor. Jag tänkte vara viktigt så här, eftersom det beslutet var uppe rätt så nyligen här, så har vi börjat fakturera enligt en ny taxa. Förlåt. Ja. Men, oj. Vad är det? Är risken låg, medel eller hög? Alltså, eller om man väger in de här, hur hög risken är så att säga för avvikelserna? Jag skulle säga att för den första posten så är avvikelsen för, alltså risken för just den posten, den är ganska stor. Men sen så har vi ju en hel nästan ett helt verksamhetsår framför oss också. Så att för att ändra prognosen så kanske man vill vänta lite innan man säger till KS och KF att vi kommer lämna en annan prognos än ämnes reserv. Här har vi identifierat risker och det kan ju hända saker med anläggningar som gör att de här medlen behövs och kommer alltså inte göra att prognosen blir bättre eller att resultatet blir bättre i slutändan. Men visst finns det en avvägning ju längre året går och ju större de här beloppen blir, och kanske ju mer förseningar man känner till i investeringsprojekt så kan man ta in det på prognosen. Men just det där, alltså när gör man det? Det är ditt. Ja, men jag kommer ju, det här är ju lite, här är ju förslag. Och sen så, ja. Men jag litar på det. Ja, och sen så är det ju, här ser ni ju också alltså, att det inte kommer som en överraskning om jag tar med det i prognosen. Christer hade en prognos. Ja, när det gäller investeringsprojekten så är det ju tyvärr så att vi styr inte allena över detta. Utan vi har ett bolag som heter Tornberget, som vi tyvärr är beroende av. Och jag säger tyvärr, för att dels inte spelar roll utifrån våra möjligheter att styra när investeringarna ska ske. Så varsågod. Mm. Jag har inte tänkt att jag skulle nämna något speciellt om de tabellerna som visar investeringar, för att där har det inte hänt så jättemycket. Men kommunfullmäktige beslutade i april om att rita ett investeringsprojekt från att vara konstgräsplan på Lyckeby till att vara på Torvalla istället. Och till nästa uppföljning då så kommer jag ändra texten där. Mm. Bra. Mm. Och sen så när vi tittar framåt mot affiluppföljningen som snart är på gång, så kommer ju den då innehålla lite saker från nästa år. Mm. Ser vi framåt. Är vi klara? Mm. Mm. Då är vi, då har ni hört Lin. Är vi redo att gå till beslut? En nämndens mening att besluta enligt förvaltningens förslag blir det här. Ja. Då gör vi det. Då går vi vidare till nästa punkt. 43, överföring av driftmedel till nämndens enheter. Där Lin har något att tillägga den ordet. Ja, kommunfullmäktige beslutade ju senast här om överföring av driftmedel till alla nämnder. Här är den tabellen som var i det ärendet. Kultur- och fritidsnämnden har då fått medel enligt den huvudprincipen som man beslutade efter, och det är att man får hela det fonderade resultatet från 2015
721 000, och halva överskottet från 2016 som var 1 099 000, så det blir 1,3 miljoner. Och sen beslutade kommunfullmäktige också om en ny fondering till 2018 på 550 000 kronor. Och det ser ut som i den här tabellen. Nästa tabell då visar överföring av driftmedel inom nämnden. Och här ska jag säga att det är fel i beslutsatsen som är utskickad. För där saknas sen det som är skrivet i förvaltningens synpunkter om investering i konst på 300 000. Så den finns ju med i recitet men inte i beslutsatsen. Så det ska ju naturligtvis också beslutas om. Ja, då länge. Mm. Micke, var det frågan, Micke, som du ville ställa? Först var det den frågan som du precis tog upp, att den inte fanns med där, så den fick jag svar på. Sen är det kunskapsfråga på de andra delarna som jag undrar här. Vi kan börja få de 485 000 ska med livskvalitet och folkhälsa föreslås gå till följande ändamål. Så har jag, skulle jag vilja veta att de här 140 000 som föreningarna får för målgruppen nyanlända, är de riktade? Alltså, vad är det föreningarna har gjort? Kanske ni har haft i nämnden tidigare, det är mer vad jag... Vi hade, för 2016 hade vi en summa pengar som man fick KF fördelade för att använda just nyanlända. Och vi fick en summa till som avsåg föreningsbidrag. Mm. Och sen så kom det in två ansökningar mot slutet av året. Och det fanns en summa pengar kvar, men det hann inte gå upp i nämnden, för det var den förloppen var av den storleken att det var tvungen att gå till AU i alla fall. Och de kom in i mitten på december. Och då så äskade vi att få ta med oss de pengarna för att de här föreningarna skulle kunna få ta del av de pengarna nu. Eftersom det var, vi tyckte det var synd att man inte kunde få använda dem eftersom de var kvar. Och vi vill ta med oss dem till 2017. Mm. Ja, det köper jag. Det köper jag helt och hållet, alltså inga konstigheter. Jag undrar bara om man gjorde någon vad blev själva ändamålet? Vad sökte man? Vad blev resultatet av? De här två aktiviteterna är ju inte genomförda eftersom de inte har fått pengar. Nej, de har inte fått pengarna än för år. Då formulerar jag frågan igen. Ja. När de har sökt pengarna så har vi beslutat, eller någonstans har vi bestämt att de ska få pengarna eftersom vi överför dem till i år. Ja, ni kommer ju få upp det här för ett beslut eftersom det är av den storleken. Yes, då kommer det komma hit. Mm. Då tar vi det när de kommer, när vi ansöker. Mm. Du menar vad du avser för insatser? Ja, precis. Och det får ni då när vi skriver fram bitar. Ja, tack. Då har jag nästa fråga på samma punkt. Mm. Kulturpolitiska programmet får 45 000 kronor till. Mm. För vad? Är inte det redan klart? Tänker att, alltså vi gör ju insatser inom programmets ram, precis som vi gör i idrottspolitiska programmet. Okej, okay, så de får 45 000 kronor till av dem. Och de insatserna är vilka, vet ni det? Ja, det borde jag ju kunna rabbla upp. Jag tänker att det blir 45 000. När vi har skrivit fram det här ärendet så är det ju en större summa pengar. Mm. Och då, överföringsmedel får man ju använda till insatser. Så mycket ram har jag. Precis, och som är tillfälliga. Ja. Ja, och då skrev vi bland annat att vi ville använda lite större summor, både till idrottspolitiska och kulturpolitiska programmet. Mm. Sen när vi väl fick överföringssumman så är den lite mindre än det som vi skrev i ärendet till nämnden i årsredovisnings... I samband med årsredovisningen så skriver man ju vad man vill använda överföringsmedlen till. Och då är det till att genomföra insatser som ligger i kulturpolitiska och idrottspolitiska programmet. Ja. Mm. Och det får vi också reda på. Ja, exakt. Det är vi ju här och gör avstämningar då och talar om vad vi gör. Yes. Jag ber om ursäkt, men jag har inte varit med, så jag vill jättegärna hellre fråga en gång för mycket än för lite. Mm. Jag fortsätter. Aktiviteter i samband med gymnasieenhetens lovskola, 145 000 kronor. Mm. Och då är det ju ett samarrangemang, eller vad man ska kalla det för, där gymnasiet kommer att införa något som heter lovskola och vi kommer bidra med aktiviteter, till exempel simundervisning. Yes. Och det är då på loven som simundervisningen kommer vara? Ja. För våra gymnasiebarn? Ja, det blir ju så att jag satt och tänkte på det, att jag uttryckte mig lite fel, men jag tänkte själva idrottslektionerna kommer ju inte ske i sommar, men det här är ju en sommarlovskola.
Då har jag min sista då. Så. Sen ska jag... Hoppas jag kan svara. Ja. Och då går vi den på riktade insatser för nyanlända. 150 000 kronor. Då undrar jag, vad är de riktade insatserna vi har gjort? Eller ska göra? Ja, till exempel så är det, nu så att jag säger detta, det är språkcafé som vi hade förra året och var väldigt lyckosamt, så det vill vi genomföra. Men det kan också vara och det är ju något som man gör på biblioteken då. Mm. Och då skulle det kunna vara så att något bibliotek ser att det skulle vara någon helt annan insats man vill komplettera med. Den har vi helt enkelt inte identifierat än. Men språkcafé skulle jag säga. Ja. Tack. Mm. Ja, är du nöjd med svaret? Ja. Ja, då fortsätter vi. Svenning, är du klar? Varsågod. Jag bara en följdfråga på de... den första frågan om... bidrag till föreningar för målgruppen nyanlända. Var inte de, vi hade ju två ärenden, eller kanske bara gick upp i AU. Men det är ju de. Det är de två som man gav avslag för förut. Så att säga. Ja, vi gav ju avslag för vi inte hade några pengar. Vi hade inga pengar. Tack. Ja, jag ser att det går troll i det här ärendet, så att ni behöver inte titta där. På något sätt, utan tittar jag efter. Och sen så, det här är ju svårt att planera, ska jag ju inflika också, eftersom beslutet i KF togs nu i april, så det är svårt för alla förvaltningar att planera någonting innan KF har beslutat också. För det kan ju bli ett annat beslut än vad man tror. Vi äskade ju eller hemställde om mer pengar i årsredovisningen än vad som sen blev. Så att, det är inte lätt att göra jättestora planer. Jo, det jag tänkte tillägga, det här med investeringar i konst, de är ju redan gjorda. Det är inte så att det kommer bli nya reinvesteringar. Och det här är ju också någonting som förvaltningen har skrivit i remissyttrandet för mål och budget 2018-2019 och har en separat ram för driftskostnader som har med offentlig konst att göra. Och det är bland annat reinvesteringar, det är pedagogik och det är utrangeringar. Och det här är ju en sån typ av kostnad som inte kan aktiveras som en anläggning, för att anläggningen finns redan, den blir inte värd mer för att det är en investering. Men den kostar ändå. Och där finns ju ingen garanti för att det blir en sån separat lag. Om det inte blir det så faller det inom den här nämndens dyrka. Är klar? Ja. Christer, varsågod. Jag tycker vi bifall till förvaltningens förslag med tillägget då på 300 000 för konst. Bra. Och om det inte finns fler frågor, är vi redo att gå till beslut? Ja. Då finns det bara ett förslag, förvaltningens förslag med den tillägget som Ling läste upp med Christers bifall. Är nämndens mening att beslutet är enligt det förslaget? Ja. Ja, då gör vi det. Då går vi till punkt 44, överföring av investeringsmedel till nämndens investeringsprojekt. Varsågod Ling. Ja, då har vi en bild som visar kommunfullmäktiges totala tabell över överföring av investeringsmedel. Kultur- och fritidsnämnden fick då 30 800 000 kronor. Och här har faktiskt kommunfullmäktige avrundat neråt till denna 800 000. Vi hemställde om 803 000. Men det ska vi säkert gå bra. Vi kan titta på nästa bild. Här är de projekten som inte är färdigställda då, som vi behöver de här överföringsmedlen till. Och det är inga, det är precis samma som förut. Den här lilla justeringen är gjord på projektet Kultur- och föreningshuset i Jordbro, som då får 2 686 000 istället för 2 689 000. Bra, det var allt. Då lämnar jag ordet fritt med anledning av detta. Om det är ingen frågor, är vi... Raimund, varsågod. Jag såg inte dig bakom mig. Jag ser inte riktigt dig bakom mig. Nej, jag vet att jag har för låg fallhöjd. Nej, men inte det här. Men det glädjer mig som kulturpolitiskt intresserad att den offentliga konsten ska få därmed en fördubbling jämfört med årets budget. För den är ju på 4,2 miljoner kronor och här får man överföring med på 5,3. Och... jag har ingen fråga, jag har bara en önskan. Se till så att pengarna används så att man inte för över ett antal miljoner när vi ska göra årsskiftet 17-18, utan
se till så att vi har det. Och är det så att det behövs extra folk, så tror jag att det kan vara möjligt att inom budgetanvisningarna också plocka in konsulter för att göra det här möjligt. Mm. Tack. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Då finns ett förslag framme. En nämndsmening att besluta enligt förslaget? Ja. Då har vi det. Då går vi till punkt 45, åtgärdsplan för fritidsgårdar 2017. Lämna ordet fri. Om det inte finns, är vi redo att gå till beslut? Ja. Ja. Då frågar jag, är nämndens mening att besluta enligt arbetsutskottets förslag? Ja. Ja. Nej, arbetsutskottet. Det var utan ställningstagande där, det var ju förvaltningens förslag. Mm. Beslutar vi enligt förvaltningens förslag? Ja. Då är vi framme på nytt bidragsreglement för förändringsbidrag och återremitterat ärende. Lämnar jag ordet till Claes. Till Daniel. Eller Daniel bara samman. Om ni vill få en liten kort resumé, ja, eller vill ni gå? Vi vill ha. Men det var med Claes som hade börjat, ja, med den här fortfarande Claes i bilden. Ursäkta, Daniel. Det är ingen fara. Ja, det har ju varit en lång process att ta fram ett bidragsreglement. Jag kommer inte göra någon lång redogörelse utanför vad vi har gjort sedan vi återremitterades i höstas. Och nämnden tog ett beslut om att vi ska ta fram ett tolkningsdokument som ska komplettera det förslag som man tog fram i första skedet. Och även en revidering av studieförbundsbidragen. Det har varit en styrgrupp som har arbetat med de här förtydligandena som de har velat göra. Och det har listats upp cirka 25 punkter av referensram där man vill framföra beskrivningen och förtydligandena. Det har även gått ut på remiss ett förslag till nytt studieförbundsbidrag eller reglement för studieförbundsbidragen. Och där det tillfrågades 7 stycken berörda styrförbund, varav en klar majoritet av dem inte hade några direkta invändningar eller var positiva till det. Och det är alltså då en harmonisering med Folkbildningsrådets riktlinjer som har gjorts. Sen har förvaltningen gjort den bedömningen att för föreningslivets bästa så bör man försöka undvika ett separat bortningsdokument och istället inarbeta styrgruppens förtydligande justeringar i det första föreslagna dokumentet. Så vi har genomfört det och har ställt sig bakom det förslaget. Och det är det ni ska framför idag. Då har ni hört det, lämna ordet fritt. Raimond var först. Ja, jag yrkar bifall till förslaget och sen kan jag konstatera, glädja mig särskilt åt att någon tolkningsbibel slipper vi. För det betyder att väldigt mycket underlättas för föreningslivet. De vet redan i ett dokument vad det är som kommer att gälla. Och så kommer praxis att utvecklas och utifrån det så kommer reglementet att tillämpas och anpassas till en modern miljö. Istället för att man har två dokument. Det är alltid svårt att på ena stället kolla, skriva bör och sen kanske på ett tolkningsdokument kan. Det är ju som ni som är juridiskt bevandrade vet att det är en väldigt stor skillnad på det. Så jag är väldigt tacksam att vi har nått enighet om det. Tack så mycket. Inga fler frågor. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Jag vill att man gör ett förtydligande på själva tolkningen redan här. Det är bara så vi är överens om det. Och det är på tolkningsdelen så står det bidrag medges ej för lön. Och med det menar jag som så att med det ska vi tolka som så att vi ikläder oss inte ett arbetsgivaransvar för att betala sociala kostnader och lön. Det är det som avses med den formuleringen och ingenting annat. Om jag exempelvis tar, om man anlitar artister som ska vara med i det, så är det lön och sociala kostnader som ska betalas av någon. Och vi ska aldrig ikleda oss ett arbetsgivaransvar. Ja. Mm. Det är bara så vi är överens om det. Övrigt bifall till förslaget. Tack så mycket. Då har ni hört. Ingen mer frågor. Var det mycket andra frågor? Så? Ja, eller jag egentligen ska vara tyst. Men
Jag kan inte. Det känns så här, när man läser det, det första vi gör är att ta fram en tolkningsgrej. Det måste ju ändå vara ett tecken på att det är jävligt otydligt. När vi själva behöver ha tolkningshjälp. Men studieförbundens del här, den har inte varit med. Och återigen då, har jag ju inte suttit med. Men jag ser att jag suttit med moderater i den här gruppen, så jag ska inte bli alltför långdragen. Men studieförbundens utvärdering har inte varit med i bidragsregeln i den här gruppen. Man har inte tagit ställning till studieförbundens bidragsreglementet där, utan det har kommit in vid sidan, eller hur? Då har jag förstått det. Eller kommit in senare i processen. Ja, senare i processen. När man fick, när det återremitterades, rätta mig om jag säger fel nu, när det återremitterades så fick vi uppdraget också att se över studieförbundens. På återremissen? Okay. I höstas. Yes. Mm. Ja. Jag vill inte, jag kommer inte, jag yrkar inte på något annat. Så det är klart att vi här deltar vi naturligtvis i beslutet eftersom vi har suttit med folk från oppositionen och gjort det här. Men jag tycker ändå att det är konstigt att man tar fram någonting och det första man gör är att ta fram en tolkning på en förtydligare av det man själv har sagt. Liksom. Det ju, hade du... Ja, alltså, jag känner mig lite utpekad av Mikael, men det är ju så att det var just den diskussionen som, sa, som gjorde att vi drog tillbaka det förslaget och sa att vi bakar in det här, vi kan inte ha två dokument. Så det var tanken från början, tyvärr, att ha två dokument. Men nu har samma argument som jag. Det är, nu är vi överens, för nu blir det ett dokument. Vi vet vad som gäller. Christer, varsågod. Det står ju klart och tydligt om man läser sidan 20 av 115 i bilagehandlingarna. Står det klart tydligt. Tolkning, kultur- och fritidsnämnden har tolkningsföreträde gällande bidragsbestämmelser. Och det är utifrån att var man än skriver och hur man än skriver så försöker man alltid täcka in allting. Men det kan vara som så att vissa saker har man glömt. Och då finns den här delen där man klart och tydligt, det är nämnden som äger tolkningsdelen. Det här ska till fullmäktige för att fatta beslut om det sen som vi har tolkningen. Och jag tolkar det som att ni deltar i beslutet och inte som pastorn i två våra händer. Bra. Skulle du fråga något eller? Du rörde dig ju. Nej, jag inte. Jag skulle inte säga det. Jag trodde att du skulle svara. Nej, jag jag blir så nervös bara. Ja. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Då finns det bara... Det är arbetsutskottets förslag. Då finns det ett förslag framme från arbetsutskottet. Är nämndens mening att besluta enligt arbetsutskottets förslag? Ja. Då har vi den. Nu har ni sparat 2 timmar på nästa fullmäktige. Ja. Kanske jag får svara på min interpellation då. Då är vi framme på punkt 47. Utvärdering av principer för fördelning av halvtiden. Nu blir jag är inte ordförande, men förra ärendet, ursäkta mig. Ja. Men har vi befriat arbetsgruppen från sitt uppdrag? Det gjorde det förra gången. Det gjorde det, okej. Okay. Ja, minnet är kort, fast bra. Mm. Så. Då går vi vidare efter den här klargen. Utvärdering av principer för fördelning av halvtider. Lämna ordet fritt, Anne. Var det Micke, varsågod. Ja. Jag vet att jag kanske gör delar av föreningslivet lite upprörda nu, men jag yrkar faktiskt, vill yrka på återremiss på det här ärendet. Och skälet till det är att jag tycker att i det stora hela är det bra, men man missar en del som är viktig för föreningslivet, och det är att man tar inte hänsyn till och får inte räkna med sig sina kötider. Och eller sina kö, de antal medlemmar som står i kö eller antal personer som står i kö till en verksamhet. Och det här får ganska förödande konsekvenser. Ofta de föreningar som har stora köer är enskilda sporter, där det är sporter på individnivå. Och när man inte tar med de här i kötiderna så blir det en inlåsningseffekt. De kommer inte kunna utveckla sin verksamhet om inte de får... De här köerna kommer aldrig kunna bli kortare när de inte får räkna, för de kommer ju aldrig kunna få med mer, få några fler halvtider eller få fördelningen av dem om de inte får tillgodose de här kötiderna, eller antal personer som står i kö. Och de här idrotterna som har flest köer, det
ofta, det går lite olika över tid, men ofta så är det faktiskt tjejidrotter, om man ska uttrycka sig så, eller de idrotter där tjejer medverkar mycket. Och det innebär att vi får en inlåsningseffekt ytterligare på att få tjejer, mer tjejer i idrottslivet. Nu har det vi tyvärr inte längre, men när jag var ordförande så var vi ju Sveriges mest jämställda kommun, men det har väl gått över. Men vad heter det? Och jag vill inte att vi liksom försämrar den delen. Så jag tycker att vi bör göra en skrivelse om det här. Jag tycker att man bör ändra det i de principerna för fördelningen av halvtider som gäller. För annars så riskerar vi att vi får en inlåsningseffekt på de här delarna. Christer, varför? Ja, Micke, jag förstår att du gjorde brasklappen om att... Förlåt, jag förstår att du gjorde brasklappen om att du gör föreningslivet en otjänst, och det stämmer ju. Det är så här att vi måste nu tala om vad som nu gäller. Och i det förslaget och det tillägget jag sa på arbetsutskottet, det är att vi ska följa upp det här årligen. Och i med det så är det att vi bygger nu flera nya hallar. Det kommer att finnas fler förutsättningar för de som står i kö, som du säger, ska kunna delta och vara med i verksamheten. Och utifrån det tycker vi det är viktigt från vår sida att man bygger fler hallar, och det är därför vi gör det också. För barnens skull och för att man ska kunna nyttja. Men om det inte finns där så måste vi dock göra en fördelning. Och det du vill, det är att vi inte ska göra någon fördelning eftersom du vill återremittera ärendet. Det har varit ute på remiss, föreningslivet har varit delaktiga. Det är bara att man sätter ner fötterna och fattar beslut. Det går inte att göra som du, Micke Fridbeck, vill göra. Jag vill inte säga så och jag vill inte säga si. Utan jag garderar 1X2, vi tar återremiss. Nej, absolut inte, Micke. Man måste ta ansvar i en verksamhet, och det gör vi nu genom att skyndsamt se till, utifrån de remissförfaranden som har varit och delaktighet från föreningslivet. Nu sätter vi ner fötterna och gör det de själva har sagt. Och sen kommer vi att följa upp det här årligen enligt AU:s förslag till beslut. Jag önskar yrka bifall till arbetsutskottets förslag till beslut. Varsågod, Micke. Ja, brasklappen jag skickade med till föreningslivet, det var ju naturligtvis inte att vi skulle strunta utav ett beslut, utan ibland kan det vara bättre att det faktiskt får vänta en månad och att vi tar ett nytt beslut med en ny skrivelse. Speciellt när det är på det sättet att vi får en inlåsningseffekt på den här fördelningen av tider. Och jag menar, även om vi har en årlig uppföljelse så förändrar ju inte det i principen, utan då skulle vi ta ett beslut om ett år istället, och då kanske vi också har missat en hel del. Sen är det också så, Christer, jag vet att ni lovade 3 nya hallar 2015. 2 är på gång nu, kanske blir klara 2018. Men det är också så att kommunen växer, Christer. Tyvärr så växer, eller tyvärr ska jag inte säga, det är jätteglädjande att kommunen växer. Men tyvärr hinner vi inte ens med att bygga hallar i det behovet som finns med den tiden vi växer. Så att du säger att vi kommer att bygga bort de här problemen inom ett par år, Christer, det är inte ens du kan tro på det. Det är så dumt så att det är jättedumt bara. Men jag kan lägga ett eget förslag, och det är att vi gör en förändring. Att vi tillåter i fördelningsprincipen att man får tillgodoräkna sig kötiderna. Då kan jag lägga det som ett eget förslag, och då kan vi fatta beslut på det idag. Men då vill jag också, för att jag är livrädd för att vi annars får en inlåsningseffekt för de föreningar som har mycket folk i kö. Jag menar, vår målsättning måste ju ändå vara att få så många barn och unga i verksamhet eller i aktivitet som möjligt. Och då ska vi inte själva sätta in dem i en inlåsningsdel. Så jag kan lägga ett eget förslag på, och jag kan skriva fram det här om det kan hjälpa. Då tar jag bort mitt yrkande på återremiss och yrkar på eget förslag. Att vi, vad heter det, lägger till det i principer för fördelning av halvtider. Att kötider, eller medlemmar som står i kö får tillgodoräknas. Christer, varsågod. Ja, dels så förstår jag vissa saker av det du säger, Micke Fridbeck. Du säger vi lovade 3 hallar. Vi lovade 4 hallar. Oj. Så du vet, det går fortare än vad du ens är med och reagerar. Och utöver de 4 hallarna så har vi en hall som nu är på gång som du var med och fattade beslut om. Och det är Vikingaskolan, Vikingahallen där, va?
Det innebär att det är 5 stycken hallar som blir mer, va? Och sen så när du talar om det här med kötiderna, så läser man underlagen som vi har, så finns det att man hävdar kötider med all rätt. Men det framgår inte om huruvida de är medlemmar eller inte i föreningarna. Och hur ska vi då kunna ta reda på hur ser kön ut i det fallet? Och istället för att köra det här i långbänk, så vill jag säga att jag yrkar avslag på ditt tilläggsförslag om kötiderna. Och vill att man ska följa upp det här precis som vi har sagt i arbetsutskottet. Vilket innebär att man kommer att följa upp det här med föreningslivet årligen. Micke. Ja, då yrkar jag enligt följande. Jag yrkar, som jag säger, på att man får tillgodoräkna sig de medlemmar som står i kö. Yrkar som eget förslag i första hand. I andra hand yrkar jag på återremiss. Tänkte jag föreslår 5 minuter auktionering på den, så jag tänkte vi prata om. Ja, går vi ut eller? Ja. Då återupptar vi mötet. Vi är fortfarande på punkt 47 då. Så då har vi återremitteringsyrkande också här, så att då lägger jag de här. Varsågod. Ja, jag vill göra ett förtydligande. Dels är det att enligt den tidsplan som förvaltningen alla har, så ska halvtiderna fördelas nu i maj. Det innebär att här och nu måste vi fatta beslut. Det andra, om ni har läst handlingarna, så de som har talat om det här med kötider talar om att det är icke-medlemmar som står i kö. Det ni talar om är att man ska titta på medlemmar som står i kö. Och det i sin tur har inte någon remissinstans tagit upp. Däremot är det som så att vi kommer att följa upp det här förvaltningen årligen. Då kommer man att beakta eventuella synpunkter från föreningslivet som än idag inte har tagits upp. Men sådana som är i kö som icke är medlemmar, det är väldigt svårt att definiera. Och så står det i remissyttrandena som är. Så bifall till arbetsutskottets förslag och avslag på Micke Filbäcks förslag. Bra, då går vi till beslut. Då vill jag förstås fråga om ärendet ska avgöras idag eller återremitteras. Så är nämndens mening att besluta att ärendet ska avgöras idag? Ja. Om den ska återremitteras? Ja. Jag finner att den beslutas idag. Då har vi 2 förslag där också. Och det är arbetsutskottets förslag mot Micke har lagt nytt förslag. Va? Kan du läsa upp hur det lyder? Ja. Då är det förslaget, Micke Fridebäcks förslag är bifall till arbetsutskottets förslag med tillägget att principerna ska, att man i principerna då skriver in att hänsyn ska tas till medlemmar som står i kö. Ja, det jag tänkte säga. Mikael har ju ställt upp bakom arbetsutskottsförslag. Det är ett tilläggsförslag, så det är inte 2 förslag som ställs mot varandra. Man kan göra det enkelt i propositionsordningen. Ja, det är ett tillägg där. Mm. Då har vi egentligen bara ett förslag först. Nej, men det är 2 förslag. Ett förslag är som arbetsutskottets förslag och den andra förslaget är arbetsutskottets förslag plus tillägget som Micke har läst upp där. Är den rätt uppfattad? Ja. Då är vi redo till beslut. Ja. Är nämndens mening att besluta enligt arbetsutskottets förslag? Ja. Är nämndens mening att besluta enligt arbetsutskottets förslag med och tillägg från Micke? Ja. Då finner jag att du beslutar enligt arbetsutskottets förslag. Votering. Voteringen är begärt. Den ska avgöras. Då går vi efter namnordningen. Den som röstar enligt arbetsutskottets förslag röstar ja. Den som inte röstar för det, så röstar nej. Om nej vinner, så Mikkes förslag vinner. Är rätt, hoppas. Ja. Så, varsågod. Då går jag på namn. Uppräkningen. Ja, varsågod.
Maria Sättigo. Ja. Christer Erlandsson. Ja. Roja Isaksson. Ja. Raymond Svensson. Ja. Kristoffer Eriksson. Ja. Nej! Nej. Jag delar med Kristoffer. Den blir Krista. Nej. Mikael Fridebäck. Nej. Gunilla Fredlund. Ja. Ylva Tomasson. Nej. Mary Well. Nej. Och Mehmet Çoksurer. Ja. Då är det voteringen avslutad. Då är det 5-4 är det. Då har vi beslutat enligt arbetsutskottets förslag. Går vi vidare till 48. Det är en remiss. Motion från Mattias Bernhardsson om sommarkoll för barn och unga i Haninge. Lämna ordet slutad om det är något detta. Om det inte... Är vi redo till beslut? Ja. Då har vi bara ett förslag framme. Det är arbetsutskottets förslag. En ämnesmening att besluta enligt arbetsutskottets förslag. Ja. Då går vi till 49. Anmälan av delegation. Lämna ordet fritt. Om ni inget. Är vi redo till beslut? Ja. Ja. Då har vi bara ett förslag här framme. En ämnesmening att besluta enligt det förslaget. Ja. Meddelande likaså. En ämnesmening att besluta enligt det förslaget är framme. Ja. Ingen säger att jag säger ja. Då är vi klara nu, va? Om det är inga frågor. Då tackar vi för idag. Vi ses nästa vecka.